Ja, kunglig tjänsten ju. Vi vet ju inte om någon kunglig har åkt i den bilen, men nästa Mercedes är väl närmare, ännu närmare kungligheter. Ja, jag antar att inte har ingen har missat att vår kära kung Carl den 16 Gustav har nu suttit 50 år på den svenska tronen. Och samma år som han kröntes, det vill säga 1973, så levererades denna svarta Mercedes 280 S till Hans Majestät Konungens hovstall. Och den är nu till salu här på Bilweb Auctions. Och det är faktiskt en ganska sparsamt utrustad Mercedes S-klass. Det är den raka sexan med Solex-förgasare, inte ens insprutning. Man kunde ha valt V8, det gjorde man inte. Det är tygklädsel, det är ingen AC. Så att frågan är om hovstallmästaren ville hålla i pengarna här lite grann, eller om det var så att man fick ta lite vad som bjöds. Här har vi bilen tillsammans med några av sina kamrater i stallet. Där har man ju chaufför. Här har man chaufför naturligtvis. Men jag tror också att det var möjligt för kungen eller prins Bertil eller någon annan. Backa en bil. Var det inte en lite sportigare bil till vänster? Den kanske han kör. Ja, det är ju en annan. Det är ju en lite billigare variant. Jag kommer inte ihåg vad den W någonting. Det här är ju W116 heter ju den här S-klass modellen som det är fyra stycken av. Ja. Och auktionsbilen står ju trea från vänster där. Ja, det rullar. Ja. I mitten. Ja. Det är ju. Ja, där är kungen på 70-talet förmodligen om man går efter glasögonstilen och slipsen. Ja, de missade knapp på rocken också. Men hur som helst, nu ska vi bli allvarliga. Den här ägdes av hovstallet fram till 1979 och exakt hur den användes är ju faktiskt en ganska intressant uppgift för en ny ägare att kolla in i. Vilka dignitärer har suttit i baksätet till exempel vid statsbesök. Vi vet att den användes i samband med kungens Eriksgata 1974. Idag är den i lite slitet skick. Kan man säga. Den har inte världens bästa lack. Den har gått 32 000 mil. Har en del rostfläckar. Som vi såg innan så var framsätet lite slitet. Men den är utan tvivel ett väldigt lovande objekt för den som vill renovera en sån här bil med en kunglig proveniens till utställningsskick eller nyskick. För att delar finns ju. Det är en robust konstruktion, det är en solid bil, det är liksom inga problem att få ordning på den här. Man kan ju också bara se till att drivlinan kommer igång, att allting funkar och köra som den är så att säga. Så kallade kunglig parterna. Ja, precis. Och det måste ju varit en knäpp på näsan för Volvo som inte fick leverera någon bil till stallet kan man ju tänka. Ja, vid den här tiden vi pratade om 73, top of the line, det var ju 164. Ja. Så att det kanske inte var ett alternativ heller. Mm. Men sen kom väl S80, det fanns för mig igen. Ja, det kom ju 95. Ja. Men alla sådana presidenter på den tiden, alla körde Mercedes i hela världen. Ja. Det var och Cadillac i USA. Icon car. Bilen är körbar, men den har bara kört en kort sträcka inför auktionen. Ja. Som sagt var över 30 000 mil, välservad ända upp till 16 000 mil med stämplar och allting. Och av någon outgrundlig anledning så körs den från Stockholm till en Mercedes-verkstad i Växjö varje gång den skulle servas. Så att alla servicestämplarna är från Växjö. Det kanske var hovstallsmästarens kompis som hade den, jag vet inte riktigt. Kanske hade något upphandlingsavtal här som styrde dem dit. Ja. Men man minns ju när man var liten att Mercedes var ju en klass för sig ett tag, men när blev de vanliga bilar typ? Jag skulle vilja säga med Mercedes 190, Baby Benz. Ja. Som väl kom sent 80-tal någonting, va? Ja. Kvaliteten gick väl ner också då?
period eller tyckte det rostade lite här och där? Ja, det var ju många som hade problem ett tag med framförallt med vattenburna lacker och Mercedes hade ju rostproblem som många andra. Men vid den här tiden var det ju fortfarande en verklig högstartsbil och det är det ju fortfarande så att säga. Den här modellen var ju bara drygt ett halvår gammal när Hovstallet köpte in de här. Den hade började tillverkas i september 1972. Och nu är vi då i 1973. Så att ja, kunglig glans kring en Mercedes. Spännande. Ja.